sysselsättning. Men det som är det viktiga det är ju, tycker jag, grundsynen om att alla behöver en andra chans. Tidigare så var det ju så att kom man in i sjukförsäkringssystemet så var det ju knappt så att man kom ut. Sorry. Om jag kommer in. Ja. Jag kommer knappt ut. Ja, så.